Familjen som vi var på så sa Kjell att den hade han en snöröjning och rätt till hit och så har nästa till hit. Jag vet inte om det var det eller om det var glanser. Här är en massa. Jag tänker på att det kommer att vara. Om du vill. Om du vill.